SATA eller LP är ett radiomodemsystem som kan användas för att överföra både seriell data och I/O i punkt-till-punkt eller punkt-till-multipunkt-system. Häng med, ska jag berätta mer. SATA eller LP är ett radiomodem som monteras på din skena och kan användas för att överföra seriell data som RS-232 och RS-485. Det kan också kompletteras med olika I/O-moduler för att överföra analoga, digitala pulser och PT100-signaler. Varje nod i systemet kan anpassas exakt efter de behov som finns i just ditt system. Och det är väldigt enkelt att komplettera med ytterligare I/O-moduler och bygga ut efter precis den funktionalitet som man söker i ett visst system. De här I/O-enheterna kan överföra signaler mellan olika noder i systemet. Men det kan också kommunicera med ett överordnat system genom att det finns Modbus-kompatibilitet inbyggt i systemet. Programmeringen av SATA eller LP är väldigt enkel. All programmering sker med hjälp av tumhjul på framsidan. Det gäller både radion och I/O-modulerna. Och uppsättningen av systemet är väldigt enkel. Det går på några sekunder per nod i systemet. Radiomodemen finns i ett par olika utföranden för kortare eller längre avstånd. Den är anpassad för industrin och den har väldigt god temperaturtålighet. Kommunikationen i systemet, den är säker, den är krypterad och radion är en så kallad frekvenshoppande radio som byter frekvens för att garantera att signalen alltid når fram. För mer information om SATA eller LP, besök gärna vår hemsida eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.